Lukas Bauer i täten före Vylöksanen. Han har inte häng på Johan. Nej, han har inte. Men det. Petter kommer. Petter Nordtug är uppe på fjärde platsen. Johan Olsson glider i fattom när de nu ska upp i hästskog. Petter Nordtug kommer med mäktiga stavtåg där bakom. På fjärde platsen har snart kontakt med de tre första. Där Bauer är först upp. Där Vylöksanen är tvåa. Olsson trea. Och nu kommer Petter Nordtug. Nu kommer han svepande. Han kommer fruktansvärt fort. Nu är han trea, Nordtug. Kan Johan sända till igen nu? Fyra man. Tre medaljer ska delas ut. Har du någonting kvar nu, Johan Olsson, i en upploppsfight? Här är några mäktiga spurtare. Framförallt Vylöksanen och Nordtug. Bauer kan kanske hinna på. Vylöksanen går ut och här kommer Nordtug. Mellan Vylöksanen och Lukas Bauer piskar han sig fram till guldet. Petter Nordtug gör det igen. Och Lukas Bauer sensationellt tvåa. Vylöksanen är trea. Upplösning av denna tävling. Fantastiskt att han inte gav sig. Han var ju slagen in på upploppet. Det kanske fanns en chans på Bauer. Men Bauer höll ju emot och blev tvåa. Och det var istället Vylöksanen som inte orkade. Olsson kniper bronset och Petter Nordtug gör det. Ah, han är fullständigt magnifik. Han hittar krafter, han hittar fram. Han har en fart som ingen annan har. Nu vinner han för fjärde gången på sex försök i ett mästerskaps fem mil. Det är fruktansvärt imponerande. Ja, det är det. Han var ju långt efter med en kilometer kvar, men vi har sett det förut. Han jobbar sig metodiskt fram i fältet. Och här hittar han ett litet utrymme mellan Vylöksanen och Lukas Bauer. Och de har inte en chans mot honom i spurten. Och överraskande nog så kan Johan Olsson också spurta ner Maxim Vylöksanen. Ja, det är fantastiskt. Vilken klang och jubelföreställning som Johan Olsson bjuder på i sitt sista mästerskapslopp. Ett VM som har varit fullständigt magnifikt. Och att han får de här förhållandena och han provar ändå att spränga fältet modigt, storhjärtat. Men det går inte i de här förhållandena, så går det inte. Men ändå så krigar han sig till ett brons. Det ska bli så tragiskt att säga farväl från Johan Olsson i mästerskapssammanhanget. För vi tycker så mycket om att se honom åka skidor. Nu kommer han svepande. Och han kommer fruktansvärt fort. Nu är han trea, Nordtug. Kan Johan sända till igen nu? Fyra man. Tre medaljer ska delas ut. Har du någonting kvar nu, Johan Olsson, i en upploppsfight? Här är några mäktiga spurtare. Framförallt Vylöksanen och Nordtug. Bauer kan kanske hinna på. Vylöksanen går ut och här kommer Nordtug. Mellan Vylöksanen och Lukas Bauer piskar han sig fram till guldet. Petter Nordtug gör det igen. Och Lukas Bauer sensationellt tvåa. Vylöksanen är trea. Upplösning av denna tävling. Fantastiskt att han inte gav sig. Han var ju slagen in på upploppet. Det kanske var... Lukas Bauer i täten före Vylöksanen. Han har inte häng på Johan. Nej, han har inte. Men det. Petter kommer. Petter Nordtug är uppe på fjärde platsen. Johan Olsson glider i fattom när de nu ska upp i hästskog. Petter Nordtug kommer med mäktiga stavtåg där bakom. På fjärde platsen har snart kontakt med de tre första. Där Bauer är först upp. Där Vylöksanen är tvåa. Olsson trea. Och nu kommer Petter Nordtug. Det är med en kilometer kvar, men vi har sett förut. Han jobbar sig metodiskt fram i fältet. Och här hittar han ett litet utrymme mellan Vylöksanen och Lukas Bauer. Och de har inte en chans mot honom i spurten. Och överraskande nog så
kan Johan Olsson också spurta ner Maxim Demichani. Ja, det är fantastiskt. Vilken klang och jubelföreställning som Johan Olsson bjuder på i sitt sista mästerskapslopp. Ett VM som har varit full. Alltså chans på Bauer. Men Bauer höll emot och blev tvåa. Och det var istället Demichanin som inte orkade. Olsson kniper bronset och Petter Northug gör det. Ja, han är fullständigt magnifik. Han hittar krafter, han hittar fram och han har en fart som ingen annan har. Nu vinner han för fjärde gången på 6 försök i ett mästerskaps 5 mil. Det är fruktansvärt imponerande. Ja, det är det. Han var ju långt efter.